Man ser till att tågen går i ett jämnt flyt och utan oss trafikledare så kommer inte tågen iväg. Vi ser till att de får signal och att växlarna ligger som de ska så att de kommer till den plats de är på väg. Tågen går i lite olika hastighet beroende på vad de har för syfte och vi ser till helt enkelt att parera det så att allting flyter på som det ska. Jag läste geografi på universitetet, men så såg jag det här jobbet och tyckte att det lät roligt, så då hoppade jag på det. Sen i och med detta jobbet har jag fått en utbildning internt hos Trafikverket då, på ungefär ett år för att bli trafikledare. Sen sätts det lite andra krav på en. Man måste till exempel vara fullt frisk. Och vi genomgår årliga tester både på kunskapsprov och fysisk hälsa. En väldigt rolig del i mitt jobb är att jag dessutom har rollen som handledare så att jag får chansen att lära upp de nya som börjar på vårt jobb. Har du funderat någonting hur vi ska göra med det tidiga godståget här som vi får söderifrån? Jag tror att vi ställer upp honom i Floby faktiskt. Lite tjockt uppåt sen med tåg där så vi vill inte störa för mycket. Nej. Hur är det? Är det ett teamarbete mellan er två också eller hur ser det ut? Men det tycker jag absolut att det är. Sitter och bollar lite idéer och kommer med inputs och sådär. Absolut. Ibland så kan ju Robin sitta på den bästa lösningen. Det måste ju inte nödvändigtvis vara handledaren som har tänkt ut bästa lösningen. Så att det blir mycket samarbete, helt klart. Jag skulle säga att det roligaste är att man aldrig riktigt vet vad som kommer hända. Sen är det kul för det är ofta högt tempo och tiden går fort och man samarbetar och har roligt tillsammans. Det kan se väldigt olika ut och det beror lite på när på dygnet man är inne och jobbar. Våra tidiga pass är det väldigt mycket persontrafik och väldigt snabbt tempo. På eftermiddagarna börjar det gå mer gods och nattetid så har vi mycket godståg och en hel del arbeten ute i anläggningen. Det kan absolut vara stressigt. När det händer någonting så blir det stressigt för alla här inne. Då ska allting gå fort och information måste komma ut till alla berörda, både inom Trafikverket och sen externt då till resenärer och sådär. Så att i ett första skede är det ofta ganska stressigt, men en arbetsdag går ju upp och ner. Just nu har jag ett litet växelfel som ställer till det lite för oss så att jag håller på att köra runt tågen alternativa vägar för att de inte ska behöva gå igenom det här felet som uppstått då. Trafikcentralen är igång dygnet runt, året runt, så att vi kommer varandra väldigt nära. Vi kollegor som jobbar där, vi jobbar julafton ihop och man jobbar helger och nätter. Och när trafiken går ner så har vi tid att prata och det blir ofta väldigt rolig stämning.